Alltså, allt som fariseerna säger genomsyras ju av förakt. De föraktar folket som de tycker inte kan lagarna. De föraktar Nikodemus som de, jag tycker inte heller förstår någonting. Och de föraktar Jesus. Och så säger de, det kommer väl inga profeter ifrån Galileen heller. Men det gör det ju. Alltså, Jona, profet. Hosea, profet från Galileen. Alltså historien upprepar sig jämt. Vi gör så där att vi människor, att när vi inte vill höra, när vi inte vill ta till oss någonting, så ja, då liksom fördömas vi. Då glömmer vi till och med det vi kan. Vi liksom stänger öronen för vi vill inte höra sanningen. Jag undrar om jag gör samma sak. Gör jag så? När Jesus talar till mig i medmänniskan, i texter, i gudstjänsten, stänger jag mina öron då? Lyssnar jag inte till det jag vet att han vill säga mig? Det jag innerst inne faktiskt vet att han säger mig.